Tjo allihopa, det här är Aziz från den halvmörka betongen. Idag jag ska komma med tips till dig hur man bästa sättet baxar cyklar. Bästa! Lyssna, viktigaste regel nummer 1. Var inte efterblivet. De här drones, de flyger och de har triangel under. De ser allting. Jag säger till dig. Det är så här, det är typ kamera som flyger som helikopter. Varför vänder de? Jag pratar med dig. Akta dig för dem istället. Okej, det första du behöver är 2 cyklar och en sån här bultarsax och en polack. Polacken, han ska dra den här vagnen och jag ska cykla med den här bultarsaxen. Klack, klack, klack. Polacken lägger på. Polacken är tjock, starka, du vet. Sen på natten, ingen ser dig. Ta med dem till någon granne som du litar på men aldrig kan säga hans namn för det måste sprayas om. Silver, svart, gul, vad du vill. Jag tar med dem till Abdurrahman, han är skitgrym. Det är business. Allihopa, tack för att ni kollade på Aziz videoblogg. Subscriba, likea, sharea, wera, hera, dera, wara. Tack så mycket. Det här var betongen.